Jag skrev det här för att jag tycker att det var en sån jävla skitbok. Vad tror du händer med vårt rykte när författarna recenserar sina egna böcker? Inser du vad du har gjort? Det är slut nu. Kom av alla allesammans. 164-82, 141-73, 192-13. Vilket land är du från? Från Sverige. Varför vill du jobba här? Jag behöver pengarna. Du bara har ditt nummer, annars får du följa med ner till kontoret. Du vet att jag satt igång larmet. Vad har du för nummer? Skulle du kunna hjälpa mig med en sak? Jag behöver en svensk. En svensk? Ska du gå ut över mig bara för att du misslyckas? Nej, självklart inte, men... Och du trivs bra här? Det var visst fint. Jag känner jag måste fråga, för jag trodde vi hade en deal. Ska du få se hur vi drar hand i hand? Vandra kvinna, man, vi tar tillbaka vårt land. Jag vet inte det. Vem är det då? اسمك وتعليمك تحصيلك العلمي شو اشتغلت شو عندك خبرة بمجال العمل أنا اسمي مهدي صالح يا أوكي هانس نام مهدي صالح مهدي مهدي M A H H D E بس أريد يكون اسمي سويدي M T E العفو أريد اسم سويدي بدك اسم سويدي؟ نعم عند السفنسك نام طعن السيوهي بيركت بلا ما بيت انت اللي كان بيدي عندي لهم هان كان انت كان شيء يعني ماغنوس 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 for example بيرسون ماغنوس بيرسون Magnus Persson. Magnus Persson. Tommy 2S.